fucking nothing. Yeah, he figured it out. He's the shadow of the fight, so. He figured it out. Ska jag teama med dig då? Ska jag teama med dig? Du, jag såg att han dödade dig. Ja, han dödade dig. Jag såg vem det var. Jag såg hans namn. Ska jag se hans namn? Jag såg hans namn. Nej. Men den människan som dödade dig, han heter Fat Hillbrain 473. Jag vet, jag kan inte teama när jag filmar. Det är bara konstigt. Jag rekordar, men jag kommer inte att göra att ni har... Okej, det är lite shit. Nej, jag dödade typ 5 pers. Jag tror inte att... Exakt, det är precis 5 pers. Fudge, landa. Nej, flip, landa. Landa, okej, ja. Ja! Ja, vad är det? Jag är exakt, du kunde inte va? Nej, exakt, det var det jag tänkte från början. Dog du? Okej, du är död. Men jag kör ju på fan. Jag hade ett halvt till hela.